Det var en spänning. Men hysterin kring saltkråkan då? Var det inte... Jo. Aldrig får vara i fred, eller? Nej, jag har inte hört. Men det är bara det att... Folk har ju för sig att alla skådespelare är mycket utåtriktade, va? Ja. Men det finns faktiskt blyga sådana. Ja. Vilken jag är. Men jag tog med mig en... Det är Astrid Lindgren som har skrivit ett brev. Som jag fick den 14 april 1964. Aha. Redan då, det är 29 år sedan. Och då skrev hon så här. Stackars lilla Melker. Hädanefter kommer du inte att kunna ta ett steg utan att svenska folket skyndar till för att hjälpa dig. Svag och hjälplös och värnlös som du är. Sen skrev hon en massa beröm, men läser jag inte upp. Men det redan då, hon visste. Varför blev Melker så oerhört populär? Han var mänsklig. Och fick vara det. Jag blev inte bara liksom en tönt farbror. Jag fick trilla vattnet ett par gånger för mycket. Var det kallt? Om. Men jag hade en sån där dykadräkt inunder så att det... Hade du? Ja, lite fubbade. Ja. men jag tänkte på... Alltså, jag kommer ihåg... Det var första gången jag stod på tv som, och grät. Det var ju när Melker fick stipendium. För jag, tårna bara rann på mig. Åh, nu kommer jag kunna behålla gården. Det glädjer mig. Det var ju verkligen... Alltså, jag tänkte att det skulle bli en sån här bungalow. Ja, och jag kommer ihåg henne. Östlund. Var det kul på inspelningen? Underbart. Och det berodde att det blev så pass bra. Berodde självklart ju på Astrid, men även på att hela teamet. Inte bara fotografer, ljudet, utan sminket passade allihop. Det var som enda familj, va? Uh-huh. Och vi spelade in det på två öar som ligger utanför Furusund, där Astrid bodde. Norröra, och själva inspelningen, och på Sydöra bodde jag med min familj och två barn. Och så varje morgon så kom en fiskare och hämtade mig. Och så körde jag över till Norröra och så filmade jag. Och så visste jag att när det är färdigt så åker jag hem. Åker över fjärden bara? Ja, tillbaka bara till Söderöra. Det var rätt så skönt. Och finns det någonting som har varit lika viktigt för dig i karriären som detta med saltkråkan? Ja, det har gjort en hel del på teater och så. Men jag vet, det slog mig redan när jag gick på Drammans elevskola. Och hade börjat med tv som var nytt medie. Att när Lars Hansson som var den stora skådespelaren på det, när han gick ut på gatorna. Det var knappast några som kände igen honom. Men kom då en liten sketen elev som har varit med på tv. Låt oss titta på honom, han har varit i tv. Jag tycker att du är, eller kanske man inte ska säga så. Jo, men det kan vi säga. Jo, varför kan du inte kunna säga det? Du är den säklas bästa i hela Saltkråkan. Det är inget att prata om. Du är en annan. Du är, de andra är inte i samma kommun. Ja, jag vill inte säga emot. Nej. Tycker du själv att du är bra i Saltkråkan? Ja. Åh, vad härligt att höra. Ja, men det roliga är att man kan se på sig själv. Man kan faktiskt se på sig själv och bedöma det som figur. Och säga att det här är bra eller det är väldigt illa. Alltså titta, det kan jag inte nu. Vilket avsnitt var bäst i Saltkråkan tycker du själv? Denna dag ett liv. Ja. Oh. Titta, vi har rörande enismak. Tack så hemskt mycket. Tack själv. Ja, mina damer och herrar, nu kommer det Saltkråkan. Titta jag.